Minns du när det första gången fick höra björnplöner på kärnkraftverken? Ja, det trodde jag först att det inte var sant heller. För att varför ska man ha det här? Men det var så att företaget gick ut och frågade kommunerna vilka som var intresserade och fick då ett jakande svar från Kristinestad. Och det blir en uppdelning där så att när det är stadens politiker att finnarna var för kärnkraft och svenskarna mot. Vi samlade ju alla markägare. Ja. Det var inriktat ett område då på en 150-200 hektar. Mm. Där man skulle ha det. Det var egentligen först här söder om. Började vi samla in namn av markägarna. När vi fick ihop 75 namn. 75 namn? Och det var några som inte ville gå emot. Därför att de räknade med att Fennervoima låg vid betala ett väldigt pris på marken. Så de spekulerade. De ville ha pengar. Ja. Men hur inverkar det på en by när några arrenderar ut? Blir det inte dålig stämning i byn då? Ingen hälsar på dem sen efter det där. Jaha. Det var 6 stycken som gjorde pengar på det hela. Men det spelar väl ingen roll det, men vi fick ihop. Ja, det är över 95% av markägarna på det området var med emot. Vi började först med att uppvakta staden och att man inte skulle liksom upplåta det hela, börja planera. Men vi var många nog som samlade de här namnen. Och i det fallet var det ingen skillnad på språk. Politiker liksom byggde upp sina argument på språk. Men alla finnar och svenskar var lika aktivt emot. Vill ha ner mycket jobb på det här då? Heltidsjobb. Det var ett par månader sedan det pågick det där. Att skriva insändare och göra framställningar. Så att det var ett kompakt motstånd av min uppfattning att det var nog det här som gjorde att Fennervoima drog sig ur. Var du orolig? Jo, givetvis. Och nu var man ju nervös för det hela, för det var ju så kompakt. Varför gjorde ni allt jobbet? Varför gjorde ni det? För att inte Fennervoima skulle komma hit och förstöra det området. Det är ju en kulturhistoriskt värdefull miljö. Och sen är det intressant att hur enkelt det är för ett stort företag att få folk att börja planera. Ska en privatperson bygga en bastu vid stranden så är det ju stopp. Så mellan de här Natura 2000-områdena skulle man bygga då ett kärnkraftverk. Idag, vad heter det? Platsen där norröver där de planerar. Mm, där är ju Natura 2000 bredvid. Ja, och där har de inga byggnadslov, inga byggnadstillstånd, utan de tillämpar ju rysk lagstiftning eller brist på lagstiftning som Ryssland. Ja. De går ju fram med makt bara och schaktar där och härjar. De hade ju informationsmöten här som man alltid har. Ett viktigt möte i Kristinestad. Och där överlämnar vi då den här markägarnas skrivelse högtidligen. Och jag fick ju göra det där och höll då ett ordentligt tal där. Ett ganska stormigt möte när någon uttalade sig. För så var ju publik som heja, och sen när någon, de här direktörerna skulle prata så blev de utboade. Och så det var ett ganska stormigt möte det där. Och det var väl sista möten vi hade i Kristinestad. Ja, så det var den insats som markägaren då skifteslagen i Skaften och Sidi gjorde för att få bort Fennervoima härifrån. Vad tror du ni vann på då? Varför kom vi inte hit? Det är väl bara Fennervoima som vet det. Har du fortsatt att följa med Fennervoima efter det? Ja, jag har skrivit på de här framställningarna, men jag blev så utlöp på det där Fennervoima då. Det var ganska jobbigt, eller ska jag säga att det var deprimerande att hålla på med sånt här. Då blev man ju glad. Så. Vad skulle du ha gjort med din sommarstuga då, om du skulle ha byggt? Hade den kommit här så de så hade den förstås varit inom gränsen och då hade den strukit med.